som tycker så, att då kan ni vara med i ett annat parti. Svårare så är det inte. Lastan och Dussel har stått bak då. Har en kampanjfilm här som dere producerade i 2010 som TV4 nektet att visa. Vi kan ta en titt på den här då. Den 19 september kan du välja invandringsbroms för pensionsbroms. Rösta på Sverigedemokraterna. Vad tänker du när du säger det? Jag har ju sett det några gånger tidigare, så att det, och jag har också, även det har jag diskuterat i ett antal intervjuer inom många år och så. Det här är skulle du kunna köra den idag? Alltså jag är inte kommunikatör i partiet och jag bestämmer inte. Nej, men som partiledare, om du kommer fråga om det, skulle du säga kör på den? Situationen har ju inte förändrats till det bättre, utan det är fortfarande. Nej, men låt oss snacka om filmen. Ja, alltså filmen beskriver ju konflikten, den ekonomiska konflikten mellan välfärd och fortsatt massiv. Filmen är vad ni vill säga filmen som ganska stereotypisk, ganska rasistisk. På vilket sätt är den rasistisk? Förstår du inte det? Nej, den är inte. Jag förstår inte på vilket sätt den skulle vara rasistisk. Du sätter ju folkgrupper upp mot varandra. Vilka folkgrupper då? Ja, jag vet inte helt vad du försöker att säga, si, men det är muslimerna vad du ska lave som en horde med barnvagnar. Nej, utan den här, som jag sa, den här filmen beskriver den här konflikten. Det kan man göra på massa olika sätt. Jag är som sagt ingen kommunikatör. Det finns de i vårt parti som tycker den här filmen var jättebra. Du okejer väl detta? Jag går inte att fråga dig. Ja, innan de sänder ut det. Jag säger naturligtvis att jag, ja, absolut. Detta var jättebra, kör på. Give him hell. Ja, alltså den här filmen gjorde ju att den här frågan uppmärksammades på ett sätt som den förmodligen inte hade gjort om vi inte hade visat den här filmen. Så är det ju. Men får inte du får ingen vond smak i munnen av den filmen? Nej, det får jag. Men du förstår att gräshopper och parasiter, och det är inte bra. Det förstår du. Ja, det förstår jag, att man så uttrycker man sig inte. Men det var, jag såg inga gräshopper i den här filmen. Jimmy Åkesson, tusen tack för att du kom. Tack så mycket.